Jag minns så väl efter ett hårt arbetande med studierna då jag insåg samband i världens ekosystem och hur organismer samverkar med varandra. Jag drömmer om att bli lärare så att jag kan sprida denna kunskap till andra så att även de kan få denna insikt. Jag heter Fatima och studerar kandidatprogrammet i biologi där jag även har möjligheten till att studera kurser inom kemi och teknik. Biologi är ett väldigt brett ämne. Från virus till ekosystem, evolution, genetik, djursbeteenden, vara ute i fält, göra praktiska saker. Man har nytta av att vilja fördjupa sig och att vara nyfiken. Jag vet redan att jag vill gå en ämneslärarutbildning och kommer därför att söka till kompletterande pedagogisk utbildning, KPU. Men med en kandidatexamen i biologi så finns det tusentals andra möjligheter också. Du kan jobba som en naturvårdare, miljökonsult, expert inom en organisation eller så kan du forska.